Hej, i den här filmen tänkte jag att vi ska titta på hur man enkelt kan göra ett skåp. Börja med att leta fram en bräda som är 10 mm tjock, 60 mm bred, hyvlad och minst 600 mm lång. För det är vad ni behöver. Finns det ingen hyvlad så får ni se till att fixa fram en hyvlad bräda. Eller be om hjälp. Tänk på att vi måste kolla så att den här är i vinkel. Är den inte det så får den sågas. Jag börjar med att såga den i vinkel. Du har ritat på det och kan börja såga. Den här änden sågade jag precis nyss här. Så den är i vinkel. Då har vi de fyra. Två stycken som är 180, två stycken som är 120. De ska fästas ihop. Den korta ovanpå den långa. Och så den där under. Och så den i botten. Och det kan ni göra genom att titta på någon av de filmerna som handlar om sammansättning. Nu har du gjort sammansättningen och hur jag gjorde det. Det kan ni ju bara titta på den här länken. Så ser ni det. Jag använder plugg och lim. Nu ska jag då göra ryggen på den här. Och det finns ju många olika sätt att göra det på. Idag kommer jag välja ett av de enklaste sätten att göra det. Helt enkelt ta en plywoodskiva och lägga på baksidan, limma och spika. Jag drar ett streck precis där. Och så såg jag försiktigt lite utanför strecket, inte mycket. När jag ska sätta dit ryggen så är det bra att veta vad jag ska sätta och spika. Så jag tar och gör en inställning så jag får halva tjockleken på sidan. Och sen gör jag samma sak här. Och det räcker om jag sätter två eller tre stycken på längden. Och sen på varje kortände. Nu ska vi ta och limma fast den här. Jag tar lite lim. Tunt lager runt hela kanten. Så tar jag min rygg. Och lägger på den på skåpet. Ta små korta spikar, i detta fallet använder 20 mm stycket. Så spikar inte ner den riktigt hela vägen än. Utan det gör det sista sen. Och så nu innan jag slår i det sista här så tittar jag. Har några spikar som är på väg ut. Nej, det verkar inte så. Jag kan till och med känna här då. Och då kan jag slå i det sista. Ta en liten spikdrivare och dra i det sista. Nu ska vi slipa av kanterna här. Och det kan jag göra med fil. När jag filar nu så håller jag där och där. Tar stadigt tag och filar mot, alltså från botten mot själva lådan. För att till åt andra hållet så finns det risk att det flisar ut här. Så, då har jag då sågat till dörren och ska fästa fast den här. När jag ska montera på gångjärnen. Titta här. Nu har jag ett gångjärn på skåpet. Jag har markerat ut det jag ska borra det här hålet. Och det kan jag inte göra när den sitter fast här. Så därför så skruvar jag loss gångjärnen igen. Och då kan ni ju fundera på varför satte jag då fast gångjärnen först. Då har jag färdiga hål för alla skruvar. Jag putsar till alla detaljer, allting. Gör det här hålet som ska ha i dörren. Ytbehandlar och gör allting klart. Och när jag har gjort det,
Då sätter jag fast gången igen och får ett mycket snyggare resultat än om jag skulle ha det kvar medan jag målar och fixar till. Då är jag redo att borra. Ja, kör lugnt, försiktigt, akta fingrarna. Jag har spänt fast biten, borret isat, jag kör på långsam hastighet. Där, då var det fixat. Nu ska jag bara göra lite fals på baksidan här. Det jag har gjort nu är att jag har fräst spår med handöverfräsen. Handöverfräsen är inget som ni elever får använda, så be läraren om hjälp. Nu kan jag bara såga till en liten plexiglasbit eller akrylplastbit som passar precis här i. Limma i den efter det att jag har utbehandlat dörren. När jag ska såga till den här så behöver jag märka på, och jag behöver ha en passare, en linjal eller något att mäta med, en penna och plasten. Här har vi 84 mm diameter. Jag ställer in passaren. Om ni tittar här så ser ni ett svagt märke. Nu är den här skyddsplasten som sitter på båda sidor på den här som måste bort. Kan vara lite pilligt, men man får loss det till slut. Pilla lite i ena kanten med nageln. Så, ett tunt lager med akrylin. Ta plastbiten. Så, får det torka där igen. Sista lilla justeringen på mitt skåp. Jag skulle ha dit en knopp också. Jag lägger på lite lim på en knopp. Sätter ner den i hålet. Se till att det ser rent och snyggt ut. Där har vi det färdiga resultatet.